Tjena man här, det är jag som är Olof K. Gustafsson. Jag var och handlade i morse och köpte lite goda grejer här som ni kan se här. Och den här är ny och som ni ser här, jag öppnar en jävel. Men här ska vi se här. Här står det. Chokladboll med smak av chokladboll. Men two-faced shit. Det smakar inte någon jävla chokladboll. Det smakar fucking kaffe. Och det där är falsk marknadsföring. Cloetta. Det här går jag inte med på. Jag ska ha mina cash tillbaks. Det är cirka $1 miljard. Annars kommer jag ta över Cloetta. Så enkelt är det. Jag kan inte ha den här two-faced shit och fake grejer. Fucking lallare Cloetta. Det funkar inte så på mig. Och ni inte... Om ni inte gör det här så kommer ni få värre frisyr än det här. Det lovar jag er. Så att senast 1 juni så ska jag ha $1 miljard på mitt konto. Och det är Swish. Inget annat. Så att that's it mannen. That's it. Fattar du eller vad? Mm.